Där jag känt mig mest hemma bodde jag i somras när jag flyttade från Stockholm tillbaka hit till Malmö. Då hyrde jag en stuga utanför Malmö, en minut från vattnet, utan internet, och bodde där i 3-4 månader. Då kände jag mig redigt jävla hemma. Jag vill liksom inte ha något ansvar, jag vill inte känna skyldighet till att svara någon om jag inte vill. Och då måste man vara lite off. Det är svårt mitt i stan. Ja, det är jätteprovocerande att jag kan gå upp när jag vill, göra vad jag vill, gå och lägga mig när jag vill, se ut hur jag vill. Men det är ett val jag har gjort. Att skita i vad exakt alla andra tycker. Det vågar inte folk göra. De har alldeles för mycket att förlora. Jag hade redan förlorat allt när jag bestämde mig för att göra det här. Så jag var inte rädd. Och därför blev folk provocerade av att jag kan. Men alla kan. De är bara fega. Det finns ju så jävla mycket bra musik. Varför ska det vara tyst? Samtidigt som jag värdesätter konstpauser extremt mycket. Och... det är inte lätt för mig att skriva en glad låt. Även om de är väldigt peppande så är det ju extremt sorgliga texter. Bara förklädda i dansmusik. Jag har en liten hustatuering här på min arm som jag ritade för några år sedan för att jag alltid ska känna mig hemma var jag än är. Och så tänker jag att någon gång så kommer jag stå bredvid huset och ha det bra, men det kommer vara fint.